Innan början av videon vill jag bara säga att ni kan nominera mig till årets video till Gudtuber 2017. Det ni behöver göra är att kopiera den här länken och sen skriva den i årets video. Jag tror det var en stor chans att nominera jättegärna. Nominera och dela runt så mycket ni bara kan. Och glöm inte också bort att ni kan nominera El Chili till årets serie och årets collab med Gissa Youtubers. Och nominera jättegärna Sampe V2 till årets gamer. Han är search current snubbe, så nominera han till årets gamer också. Tjena allihopa, så heter jag igen, the number one Jenny Macko, idag. Tjena allihopa, så heter jag igen, the number one Jenny Macko, välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag hörni, ska vi köra en liten video med Sofia här igen. Hallå, är du taggad? Yes, very taggad. Very taggad. Så när jag ser på titeln så kommer hon gissa på skins value, alltså hur mycket skinsen är värda helt enkelt. Och jag ger en stor shoutout till Kimpo Lino som gjorde en sån här video också, fick idén från han. Så innan checkar hans kanal finns länk i beskrivningen, och för övrigt så gör han också CSGO-video, så checkar hans länk finns i beskrivningen helt enkelt. Glöm också bort att tumma upp videon för mer såna här videos om ni vill se en del två på det här. Det kan bli ganska kul att vara en gissa på vad skinsen är värda helt enkelt. Så tumma upp videon och kommentera också om ni vill se mer. Så drar vi igång liksom, första skinnet, är du redo? Ja. Jag har valt ut 15 skins som ska gissa på, här är första skinnet. Hur mycket tror du det här är värt? Snälla, måste du börja sådär jävla svårt? Var det svårt tycker du? Och den skinnen heter AK Vulkan heter den. Vad tror du den här är värd? Om du typ kollar detaljerna och sånt där. Jag vet inte, 10 euro. 10 euro? Ah. Är det slutgiltiga svar? Ja, jag vet absolut inte. Så ja, det är det. Okej, okay. 10 euro. Rätta svaret är BAM! Den är värd 62 euro. Det är okay. Jävla dyrt för den där. Ja, de är ganska dyra här. Jag har ju valt så här dyra och billiga skins, så det blir ganska svårt för att gissa. Okej, okay, nästa skin är en M9 Bayonet Tiger Tooth. Helt nära. Hur mycket kan den här vara? Tänk att det är en kniv också nu. Om den andra var värd, hur mycket var den andra värd? 62 euro. 200 euro. Är det ett slutgiltigt svar? Ja. Säker? Ja, jag tycker det är skitsvårt. Det är svårt. Svaret är BOOM! 345 euro. Fan. Okej, okay. Nästa skin är en MP7. Cyrus heter den. Men hur vill jag kunna gissa på den där? Inte vet jag, den där tänker jag gissa 15. 15 euro. Nej, det är för lite. 30 euro. 530. Helt säker. Förut. Ja, kan du sluta säga ja, men, jag blir lite som... Jag blir osäker. Ja, men, 30 tänker jag. Ja, 30. Ja. Okej, okay. Den är värd så mycket som 0,75 euro. jag sa att jag skulle välja ut skin som är ganska svårt att gissa vad det är liksom. Okej, okay, nästa skin är... Hur kan den vara värd så lite? Det är, för, det är ett blått skin för det första, men det är en MP7 va? Man använder knappt MP7 typ. Plus att det är blått också, det är inte så rare. Över till M4A4 Asimov heter den här då. M4A4 Asimov. Den här pratar om ganska mycket i min stream. AVP Asimov, kommer du ihåg det? Nej. 20. 20. Helt säker, 20. Nej, jag är inte helt säker. Jag är inte säker någonstans. Jag säger 20. Tänk, du måste tänka liksom hur den ser ut. Och sånt där. Men ja, 20 är det då. 20. Ja, 20. 1, 2, 3. 42. 42. Hälften ifrån. Men du var dock nära på den här, de här två. Helt okej. Okay. Så vi går vidare till en skin som heter Flipknife Safari Mesh. Jag vet ju faktiskt att Safari Mesh är det värsta. Ja. Det är det här sämsta som du inte vill ha när du öppnar lådor. Mm. Men sen är det en horkniv också. Det säger jag 100. Nej, inte 100. Jag säger... Nej, man säger för fan där. Man såg jag på sidan. Aha! Jag håller för. Ja, jag säger 100 då, för jag vet 100, helt säker. Hur mycket kostar den andra? 300 någonting, då säger jag... 300? Ja, ah, den andra kniven, okej. Okay. 70. 70? Ja. 70. Är du klar? Ja. 70 euro. Den är så mycket som... 97! Det är fan, jag sa ju 100! Det är dock faction new. Den är ganska sällsynt för att vara faction new, så...
54. Ja, men jag var ju långt ifrån på 54 också. Men du var hyfsat nära ändå, tycker jag. Du tänkte till där att vet du, Safari Mesh är dåligt. Så tänkte ja, du liksom, men jag sa 100 först. Jag, tänkte, jag stod kvar vid, jag sa faktiskt 100. Kan du klippa bort mig så mycket? Klipper bort det 100%. Okej, nästa skin är en M4A4 Balisk heter den. Fan vad ful. Eller Baskelisk heter den, där står det uppe. Baskelisk. Typ. Basilisk. Basilisk. Vad tror du den här är? 10. Hur tänker säkert vara 0,0 någonting. Hur är det? Är det svårt nu? Säkert. Vad betyder det? 10. 10, okej. Är det då? 1, 2, 3. 3 euro. Nästa skin. Glock. Vessla. Eller Wessel. Vad står det? Wessel uppe. Det är Vessla i alla fall. 10. Den här har jag använt. Är det säkert 10? Nej, jag tänker säga 20. 20? Nej, jag tänker säga 10. 10, okej. Hon säger 10. 15, för det är mellan. 15, okej. Okay. Är det 10 nu så blir jag så jävla sur. Det är värd 3,08. Det är svårt faktiskt. Ska du visa sminkgrejer skulle jag liksom... Gissa betydligt mycket. Aldrig. Bättre än vad jag gjorde. Jo, för att sminkgrejer kostar inte så där mycket. Så är det sant? Som vissa andra typ saker. Klädsmärken skit så... kanske. Nu går vi vidare till USB. Kill confirmed. 15. Kolla liksom detaljerna, allting. Hur... Så den borde, den är alltså värd mer. Det är bara kolla liksom noga. 20 då? 20. Säger 20. Helt säker. Ja. Okej, är du redo? 1, 2, 3. 63. Men hur, vem betalar så mycket för ett sånt där fult? Så? Det är ju assnyggt ju. Det är fett snyggt. Det är lite ful. Det är assnygg. Vad snackar du om? Ja, nästa. Nu kommer det här skinnet som du, som jag har. Som jag pratar mycket. Den kan jag. I svensk kronor. Här har vi en AVP Dragon Lore. Vad tror du den här är värd? Tror du betalade vi typ 16 000 för den? Nej. Eller 12. Jag bytte ju. Ja, bytte. Mm. Vad tror du den är värd då? Säg euro. Tänk på att 1000 euro, det är ungefär 10 000. 13. Är du redo? 13. Är du säker? Nej, jag säger 13. Är du redo? Ja. 1, 2, 3. 1224 euro. Så du, va? Nej, det sa 1300. Ja, det var tjej. Ja, faktum 1600. Jag tänkte på min skin nu, fan också. Ja, men i alla fall, du var jävligt nära på nära. Vi ser att du tog minum över. Nästa skin är en Karambit Marble Fade. Nej, det där är en Karambit Doppler. Jag har ingen. Jo, det där är en Marble Fade, där. Fast det är en M9 Marble Fade. Den ser helt annorlunda. Ja, men det är bara för en Karambit, den är liksom mindre. 240. 240 euro. Ja, det är svårt alltså. Nu kanske kommer ett skin, jag vet inte. Nu kommer jag få ett skin som heter Negev Power Loader heter det. Ska vi säga 10? Vi säger 10 på den. Den var inte fin. Okej, 1,36. Ja, är det då? Ja. 1, 2, 3, boom. 2,9. Det var nära ändå. Det var jävligt nära. Det var skitnära min over, kolla. Du sa 1,36 va? Jo, 1,36 var det. Jävlar du, grymt. Okej, nästa skin är en AK-47 Bloodsport. Den här är öppna förut, jag kommer ihåg på min stream. Mm. Vad tror du den är värd? 97. Okej, är du redo? Ja. 1, 2, 3, boom! 83. Det var fett nära ändå. Alls. Jo, det var det visst. Jag tror du skulle gissa typ så här 50 på den här typen. Ja, nej, jag har ju lärt mig nu. De är ju 10 gånger dyrare än vad jag tror. Okej, nästa skin. Det är en shotgun. Jag vet inte vad den heter. Den heter, så här heter han. Tranquility. Ja, vad tror du den här är värd då? 10. 7,43. 7,43. Är det ditt slutgiltiga svar? 7,43 svar. 7,43. Okej, 1, 2, 3. Boom! 4,96. Nej, 4,94. Oh, kolla här, vad nära var den här då. Okej, vi går vidare till det här. Shadow Daggers Fade. Buttplug som det brukar kallas. 100. Åh jävlar, du ser ju. Jag håller för. Varför tittar jag inte där för? Hon ser här, jag håller för handen. Som... 124,47. Okej, är det då? 1, 2, 3. Ooh, då är nära 137. Skitnära, det är hur nära som helst.
Okej, okay, absolut sista skinnet nu. Det legendariska skinnet. Det bästa skinnet. XD. Bästa skinnet. K. AK-47 Safari Mesh. Vad tror du den här är värd? Svårt. Jag tror att den där är värd 1,13. 2,13. Är det då? Ja. 2,13 för AK-47 Safari Mesh. Den är värd 0,0. 2, 3. Nej, där. Ej! Ej! High five. Så gjorde det. Vadå? Jag i alla fall allihopa, det var den videon slut. Hoppas ni verkligen gillar. Glöm inte att tumma upp videon för mer sån här. Det var kul ändå att gissa, eller? Du var ju nära på i alla fall Safari Mesh och typ 2-3 tillskins. Och P-dragan har också varit ganska nära. För att det var ju min, jag har ju alltid haft min malware. Jag har aldrig haft Faction New. Men ja hörni, det var allt. Så hörs vi väl när vi ses i nästa video. Hejdå!